13 och 17. Vilken linje har A störst k-värde, minst k-värde, störst m-värde? Hur vet jag och om det är störst k-värde? K-värde hela tiden handlar om lutningen. Så om den lutar inte så mycket, då är det mindre k-värde. Den här och den där nästan lika k-värde, de lutar lika mycket. Och den här lutar sig brantast till av alla. Så det måste vara A som är svaret till A där. Ska vi titta på B, minst k-värde. Det har jag redan. Om det är platare, då är det minst k-värde. Och det här är för B. C, störst m-värde, betyder att den träffar m-värde högst upp. Så där m-värde är 0 där, m-värde är 0 där också. Det här är ungefär 1 och det här är ungefär 3. Det måste vara den där som är högst eller störst m-värde.